Nästa uppgift. Rita en linje som går igenom punkten 3 och 2 och har k är lika med en tredjedel. Vilket n-värde har linjen? Och sen rita i samma koordinatsystem en linje som har samma n-värde men har en annan k. Det är negativ en tredjedel. Okej? Okay? K-värde som är en tredjedel betyder att jag går 3 steg åt höger och sen ett uppåt. Negativ däremot är fortfarande 3 steg åt höger, men jag ska gå neråt istället ett steg. Okej? Okay? Nu vet vi det. Vi ska titta. Då har vi 3 och 2. 3 och 2, den punkten. Den punkten, 3 och 2. Okej, okay? Och sen 3 steg åt höger som jag sa. Och sen ett uppåt. Det här är ett exempel som jag sa att det räcker med 2 punkter. Om ni har begränsat utrymme för att rita graf. Så har jag den. Så. Och för att svara B nu då, M värde har linjen. Då har jag den. M är 1. Rita i samma koordinatsystem en linje som har samma n-värde, så börjar vi med 1 också, men då ska vi gå ner istället, neråt, 3 steg till höger, men nu ska vi ta ett steg neråt, så, som ni ser kanske det är nästan som en spegelbild mot varandra. Så ska vi se.